Nattvasan är ju lite mer speciellt än ett vanligt lopp som Vasaloppet, framförallt när det gäller energi. Starten går sent på kvällen. Startar vi ett vanligt lopp så är det ju på morgon. Och det kräver lite mer av att tänka till när det gäller runt energin och hur vi ska orka hela loppet. Tänker man ett vanligt lopp så äter man ju en frukost och så har man ju kanske sovit hela natten. Och frukosten blir sista målet innan start. Tittar vi i Nattvasan så har vi hela dagen på oss att äta innan vi startar på kvällen. Så det blir ett litet annat upplägg rent energimässigt. Och vi ska tänka att vi puttar ungefär och kanske käkar 5-6 mindre målmat den här dagen innan start för att sakta men säkert fylla på depåerna. Och pratar vi kolhydrater då, som är det primära bränslet som kroppen helst vill använda under långa och ansträngningar som är ganska tuffa. Det man ska tänka på är att försöka äta ganska långsamma källor. Vi pratar pasta, vi pratar ris, vi pratar bröd, bananer. Saker som inte bråkar för mycket med magen. Kanske undvika kolhydrater som innehåller mycket fibrer. Fiberrikare produkter, grönsaker, rotfrukter som har en tendens att strula lite grann med magen. Vilket vi inte vill ha innan loppet då. Pratar vi sen protein så tycker jag personligen inte att man ska äta en grov köttbit. Det kommer mycket blod till magen, det tar lång tid att bryta ner. Utan istället koncentreras på proteinkällor som fisk och fågel som magen kan jobba med lite enklare och göra om till byggstenar på ett bättre sätt. Fetter, viktigt. Här står det ungefär 50 000 kilokalorier i fett i min kropp. Nu kan jag inte använda allt det till fett under ett lopp med hård ansträngning utan det är svårt. Men jag kan försöka få kroppen att använda fett i större utsträckning än normalt. Och det gör jag genom att försöka undvika animaliska fetter, mejerifetter och istället koncentrera mig på enkel- och fleromättade fetter som gärna vill använda sin energi. Då. Fett från lax, oljor, avokado, oliver, sådana saker. Som lite grädde på moset då, för att verkligen fylla upp de sista 100% så kan jag använda en pre-sportprodukt, ett kosttillskott. Som hjälper till att fylla upp det sista som kanske inte kosten riktigt klarar av. Då. Fördelen med en sån produkt är att det väldigt långsamt fyller upp, innehåller en sockerart som heter isomaltulos som i kroppen då kan omvandlas till glukos och fruktos och på ett långsamt och bra sätt fylla upp så man har det sista 100% laddning då innan man sticker iväg från Sälen på fredag kväll.